Nej men god dag! Vi har sparat det bästa eller i alla fall det viktigaste till sist. Nämligen optimering av bilder. Om vi tänker oss en webbsida, vilken som helst, så är nästan garanterat den här webbsidan nerlusad av bilder. Om du tar en view source på en webbsida som du eller någon annan har gjort och tittar på hur lång tid det tog att ladda de olika sakerna så kommer du antagligen att se att eh, de sakerna som ligger absolut i topp vad det gäller tid att ladda hem till klienten så är det bilder. Så vad det gäller bilder så finns det såklart en hel del saker att göra. och i väldigt hög utsträckning så handlar den här grejen om att minska ner eh, tyngden av en webbsida. Att optimera den handlar i väldigt hög utsträckning om att se till att de bilder som finns på webbsidan är precis så kvalitativa som de måste vara för det syftet de fyller. Vissa bilder, kanske en bakgrundsbild, den kan ju ha extremt låg kvalitet medan saker som ligger mer i förgrund som tillför till webbplatsen kan ha en högre kvalitet. Idag ska vi ta och kika på vad vi kan göra med olika bildformat och hur vi ska tänka helt enkelt när vi gör grafik för webben. Så Välkommen till optimering av bilder. Grafik och så vidare är en integrerad del av alla webbsidor. Jag kan knappt ens tänka mig en webbsida som inte innehåller grafik för antingen utsmyckning eller vidareförklaring eller något annat. Det finns ju många olika grafikformat, det vill säga många olika typer av datafiler representerade bilder som funkar på en webbsida. Långt ifrån alla grafikformat kan man inte ha. Jag kan till exempel inte ha ett Photoshop-dokument med lager och så vidare på en webbsida. Jag kan inte ha en tiff bild på en webbsida. Det finns en uppsjö av grafikformat som jag däremot kan använda på en webbsida. Exempelvis så har vi grafikformaterna, grafikformaten om vi börjar från början, JPEG. JPEG är ett väldigt bra grafikformat för bilder som är av fotografisk karaktär. JPEG-formatet stöder förlust komprimering, det vill säga förstörande komprimering. Men eh, som du vet så finns det oftast en slider där du kan bestämma hur förstörande vill du att komprimeringen ska vara. <hör> eh, Pingbilden är väldigt bra grafikformat för framför allt icke-fotografiska bilder. Logotyper, ikoner och annat som är av icke eller icke fotografbilder gör sig väldigt bra i pingformat. En väldigt stor fördel med just pingformatet är att du kan välja ut en hel kanal med färger och ha dem som transparenta, det vill säga att i bilden bakar in information om att en viss färg eller i pingfallet 256 stycken olika färger helt enkelt inte ska ritas ut av den som läser bilden. på motsatt webbläsa. Att ha en bild som vi väljer att ha en färg som vi inte ritar ut ger intrycket av att det här är en transparent bild, det vill säga den har en hel kanal med alfa. Vi kan med pingbilden stödja både komprimering, vi har förlustfri komprimering, det finns förstörande komprimering. Det finns massa olika typer av komprimeringar som kan göras på pingbilderna. Den är väldigt bra på det där faktiskt. Nästa grafikformat är webp formatet eller webi. Eh, webp formatet är ett eh, modernt format som ger väldigt hög komprimering med väldigt låg kvalitetsförlust. De flesta moderna webbläsare har stöd från start för webp formatet och eh, i dagsläget så är det så pass långt gånget att jag faktiskt skulle rekommendera Wepi-formatet just för saker och ting som skall landa på en webbsida. Vad det gäller de här formaten som vi har gått igenom hittills, JPEG, PING och WebP så fungerar alla de här tre på någorlunda likadana sätt. Vi har viss skillnad i komprimeringsnivå och komprimeringskvalitet. Men på det stora hela fungerar de på ungefär samma sätt. Svarta fåret kommer vi till nu. SVG eller Scalable Vector Graphics. SVG är till skillnad från de andra ett vektorbaserat ikon. Ett vektorbaserat ikon kan du se skillnad på att om du exempelvis zoomar in i ett vektorbaserat så ser du ingen förlustskillnad på det hela. Om vi tar exempelvis det mest klassiska exemplet om vi tar bokstaven S som en JPEG-bild och zoomar in i den här så kommer vi ganska snart att se att det blir väldigt hackigt och taggigt på det här s. -et. Medan om vi hade haft bokstaven s i ett eh, vektorbaserat format som till exempel vanlig text på en webbsida. Är vanlig text på en webbsida som använder ett vanligt typsnitt är vektorbaserade typsnitt. Om vi zoomar in ordentligt i bokstaven s i en vanlig bokstav så att säga som är utskriven med en h1 tagg eller vad vet jag så kommer vi inte att se någon som helst förlustskillnad där. Eh, bokstaven S är precis lika skarp i en väldigt djup inzoomning som den är i normalt sätt så att säga. Så Scalable Vector Graphics är ett eh, format som är väldigt bra på att just ha vektorbaserad grafik på. Enkla grafiska element och så vidare är lämpliga att ha som svg på en webbsida. Kan för övrigt varna för där att visst kan du spara en JPEG-bild, en stor fotografi. Du kan spara den också som en SVG-fil men du kommer att se att filstorleken ökar ganska så markant om du sparar en fotografisk bild som en SVG. Sådär! Komprimering och kvalitet, den här kompromissen, slutar ju aldrig när det gäller media på webben. Återigen, så oavsett om det är ljud, video eller i det här fallet bilder vi pratar om så är det hela tiden en avvägning mellan komprimeringsgrad och kvalitet. Vilken kvalitet godtar vi helt enkelt på webbsidan? I vilken nivå av komprimering blir resultatet acceptabelt? När du gör en webbsida så testa att använda olika format, olika kvalitetsnivåer och varför inte olika upplösningar också för att se vilken kombination som ger en låg filstorlek med en acceptabel kvalitet och vilken kvalitetsnivå som är acceptabel är omöjligt att säga redan från start så att säga. Eh, många Komprimerare, speciellt JPEG-komprimerare, har ju som bekant en ställbar komprimeringsgrad. Ofta så brukar det vara en skala 0 till 100 där du kan berätta hur, många, hur, hur stor procentuell del som du vill komprimera den här. 0 innebär att du helt enkelt, i alla fall i de flesta videokoddekar 0 brukar innebära att du har maximal komprimering och 100 att du har maximal kvalitet snarare. Sådär, nästa sak som kan vara bra att ha med sig är det här med upplösning och dimensioner. Grundbulten och det viktigaste att tänka på är att en bild behöver aldrig vara fler pixlar bred än den container som den ska finnas inom. Låt oss säga att du exempelvis gör ett kard. I det här kardet så ska varje kard vara låt oss säga 300 pixlar bred och i den här containern ska det då ligga en bild tvärs över den här kardet. Eftersom kardet maximalt kommer att vara 300 pixlar bred finns det absolut ingen poäng överhuvudtaget att bilderna i det här kardet är bredare än just 300 pixlar. Se till att ingen bild på din webbsida har fler pixlars bredd än den container den ryms inom. Samma sak gäller naturligtvis även för höjder men det brukar vara mindre ofta som det där är något att fundera på. <hör> Så en bild ska aldrig vara större än den container den ryms inom. Med det sagt. En bild kan vara mindre än containern den ska rymmas inom. Det hela har att göra med naturligtvis komprimeringsgraden på det hela. Låt oss säga återigen att din container är 300 pixlar bred. Om du testar lite grann och gör en bild som är låt oss säga 200 pixlar bred. Då är bilden mindre än containern. Vilket komprimeringsmässigt är helt okej. Okay. Zoommässigt så kommer ju webbläsaren att zooma i den här bilden och stretcha ut den här 200 pixels bilden att bli 300 pixlar. Resultatet är för det mesta inte ens märkbart. Webbläsare är väldigt duktiga på att zooma in i bilder så det kan vara bra att tänka på. När du använder bilder så måste de nödvändigtvis inte vara, de ska absolut inte vara större än containern de ska finnas i. Men de kan för det mesta också vara mindre och det kommer att funka jättebra ändå. Eh, om du har tagit en bild på din telefon exempelvis så kan du pinch-zooma in i bilden och se att det faktiskt kan zoomas in en hel del före det börjar bli pixligt helt enkelt. Ett sätt vi kan använda oss av för att göra bilder i flera olika upplösningar är genom att använda Source Set på vår webbsida. Låt oss säga att vi har en bild. <hör> Den här bilden som vi har här vill vi ska vara i olika upplösningar. Istället för att ha en bild som existerar till exempel i headen på något dokument så kanske vi vill ha en finare upplöst bild om man är på en stor datorskärm och tittar på webbsidan. Man har då troligen mer kraft bakom burken så att säga. Eh, kanske vill vi ha lite lägre kvalitet på bilden om det är en annan enhet. En liten mobiltelefon till exempel som besöker sidan. Det är faktiskt inte krångligt alls att ha en bild. Och sedan skala om den här och ha ett par tre versioner av bilden. Och beroende på upplösningen på enheten som, som besöker webbsidan så kan vi då välja olika bilder helt enkelt som vi väljer att visa upp. <laughs> Source Set är ett attribut som vi kan använda på image-elementet för att tillhandahålla flera olika bildkällor. Allt beroende på vilken storlek som enheten för tillfället kan kika på. I det här fallet så har jag sammanbakat två stycken olika sätt att skriva det på. Antingen med hjälp av source eller med hjälp av sizes. Och eh, båda de här två sätten är två olika sätt för att göra det hela på. Att låta olika bilder eh, visas upp beroende på vad enheten som tittar på bilden för tillfället kan. Eh, vi kommer att göra ett litet exempel på det här alldeles alldeles strax. Så hold your horses så tar vi det där om en liten liten stund. När det gäller bilder och bildstorlekar så har vi ju kommit fram till att det är väldigt viktigt att se till hur många pixlar hög och bred en bild är. Jag tänkte att vi ska kika på några av de olika sätt som vi kan använda oss av för att eh, fixa till en bild. Eh, om vi har en SVG-bild exempelvis så finns det SVG-OMG, En eh, komprimerare som ser till att eh, göra olika optimeringar på SVG-bilder. Annars så har vi ju de stora drakarna på banan som är Image Optimizer och Tiny PNG eller Tiny JPEG för den delen heller. Squash.app är också en sån här plats som jag starkt rekommenderar. För att helt enkelt du drar in din bild och så kan du välja massa saker på lite olika reglage. Vi tar och kikar på det där lite senare. Så där. Nu har vi då äntligen kommit fram till en plats där Lazy Loading faktiskt funkar. Om vi på en bild skriver exempelvis Loading är lika med Lazy så är det här ett korrekt HTML-attribut som gör att vi får så kallad Lazy Loading av bilder på våran sida. Lazy loading är en teknik som helt enkelt fördröjer inläsningen av bilder som inte syns på skärmen tills dess att de liksom närmar sig området där de blir synliga. Låt oss tänka att du har en lång webbsida så finns det ingen poäng att ladda in bilderna som ligger nere i foten så snart man kommer till sidan. Det här är ju ett klockrent exempel på bilder som du faktiskt kan vänta en del med att ladda in eller kanske inte ladda in alls om man inte ska surfa väldigt långt ner på sidan. När du lägger till loading är lika med lazy på en bild så berättar du helt enkelt för webbläsaren att den ska skjuta upp inläsningen av bilden tills man är nära synlighetsområdet för bilden. Extra hjälpbart eller extra tydligt att det blir bra. Det blir ju naturligtvis om vi har webbsidor som är långa och innehåller många bilder, speciellt ner till i bilden. Så det där är mycket bra tillfällen vi kan använda oss av för att lazy in saker och ting. Sådär. Det var lite grann om optimering av bilder. Nu tänkte jag att vi tar och går vidare och kikar lite mer praktiskt på hur vi kan göra för att fixa till bilder och göra dem lite bättre. Så nu kör vi med det. Hej!